alla längda, välkomna till en ny avsnitt. Idag så är det femte avsnittet här på vår vlogg i Italien. Och ni ska få se dag 8 och 9 och vi går då bort oss i igen. Så nu gör jag intro här hemma, men outro det gjorde vi faktiskt i Italien. Och så vad heter det, skulle jag bara vilja tacka för streamen igång. Vi blev väldigt succé på den tycker jag. Men om ni vill se mer streams i framtiden, glöm inte då och lämna en like på den här videon och subba och ta på notisklockan. Men då så får jag hoppa väl in i videon. Så då kör vi. Tjena alla legendarer och välkomna till den näst sista dagen här då, i Italien. Nu så sitter vi här och äter pizza. Läckert va? Ja. Vad är det för någon pizza? Jag vet inte riktigt. Margarita alltså. Eller något? Ja. Inga champinjoner. Cool. Men det blåser jäkligt mycket här så ljudet kan vara lite dåligt just nu. Så sorry för det. Men vi försöker. Vi ska chilla det då. Ett tag. Ja. Är det verkligen så läckert det här? Du har skor på dig i duschen liksom. Och strumpor. Och strumpor. Och tröja. Och byxor. Jag kan ta av mig skorna. Ska jag duscha igen för en sekund då? Ja, gör det. Ja, tre skor. Som ni hörde var ljudet väldigt dåligt där. Det blåste väldigt mycket. Men vi sa inget mer där. Och sen gick vi och badade. Och efter det så gick vi åt en glass. Hallå. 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 Nu ska vi äta glass. Ja. Sat fläskvärre rinner, Ingmar. Ja, verkligen kan man säga. Men slutar det inte. Vad blev det för några smaker? Vanilj och nocciola. Adulti e bambini, a partire da soli 5 euro in platea, solo la prima sera. Är någon galen bil här? Oh, ja, nu. Du är också lite galen alltså. Jag har rånat min kepp också. Min flicka Arvids Gunnar. Men så vad händer egentligen på den här dagen nu? Vi har inte filmat så himla mycket då alltså. Det har inte funnits så mycket att filma på. Jag har badat och så och bara softat typ. Jag vet inte. Nej, det börjar. Men kolla, nu kommer den här bilen nu. Sen så är vi på väg mot bilen och sen så ska vi åka hem. Eller inte åka hem till Aril. Du har ju en boll här också, det är därför jag håller på så mycket. Ja, precis. Läcker boll förresten. Ja. Champions League-boll. Tänker jag ni ska köpa. Ja då. Kör då. Ja, 900 meter. Och så var jag sitter i bilen och det regnar jättemycket och snart. Ingmar, upp till höger där är ju den där stora branta linbanan. Det där är den där dramatiska. Dramatiska spurten då. Mm. Om ni inte har sett den så kan ni kolla på den här uppe i hörnet. Exakt. Där. Ja, hallå där. Och så ska vi äta middag här. Men vad äter vi då? Vi äter pasta med mozzarella och zucchini och gin och tomatsås. Vi ska sluta den här dagen men fortsätter imorgon. Så ja, vi ses. Är du där? Ja, tjena.
Sista dagen faktiskt. Och nu på marknad här och köper några saker. Och efter det så ska vi börja vandra. Igår var vi och badade. Det tror jag var lite härligare faktiskt. Jag vandrar. Men nu, ja, jag hoppas det. Men vi ses. Nej, då var vi uppe i lyften då. Och nu så ska vi vandra lite och sen så ska vi äta lunch. Säga något. Ja, det är kul att åsna det här. Häll lite vatten i min hand. Väldigt att tama åsnor här. Ja. Jag blir klappade. Vatten? Nej, han är inte sugen. Jag tror den här svarta åsnen här vill bli klappad faktiskt. Fyra nivån. Åh, vad vandrande. Man känner sig inte så rädd för dem. De verkar med sig. Och så var still liksom. Ja, vi träffade en svensk här precis. Ja. Det var lite kul. Det var väldigt det är inte kul. Varje, man hör lite så här, vissa som snackar svenska ibland. Ja. Men så tog hon en bild på oss. Här kan ni se den bilden. Med, ja. Vi tog med åsnor, med den där vita åsnan. Gud vad. Är det här en åsa? Åsna? Nej, det är en föl. Vilken läcker lite så här man den har här. Värsta. Ja. Tuppkammen liksom. Ja visst, hon ser nyklippt ut. Ja. Gud, vad tamar de är. Mm. Ta den här bilden, se på. Bossen. Ja. Den där är lite ensam tycker jag. Ja. Du måste ge den lite kärlek här liksom. Den verkar inte så taggad på livet tycker jag. Nej. Den är lite sliten, den kanske är gammal. Den där rackarna bara står där och stirrar. Bara njuter. Ja. Ska vi se om den gillar mig här då. Är det en kille? Oh, det här är väl killar, eller? Är det inte? Jag vet inte. Ja, men då går vi vidare då. Det är lite hästar ja. Uppe, ska vi se. Är så fylld över eller? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Filmar du? Spelar i den. Jag filmar. Ja. Så vi har beställt. Jag tar en brus. Vad heter den? Bratwurst. Bratwurst. Så jag hoppas det blir gott. Kalle, vad ska du äta då? Jag ska äta ägg. Ingen brus. Läckerheten är här. Det ser läckert ut ju. Ja, det tycker jag också faktiskt. Att det ser läckert ut. Ja, inte ut. Mycket sallad faktiskt. Du fick ingen sallad där. Ja, men vi provsmakar. Ja, när vi återkommer när... Ja, men vi återkommer i slutet så får du smakat allt liksom. Vi har ätit klart här nu. Och jag tror jag ger den 10 av 10. Det var väldigt gott faktiskt. Så, men det börjar ju... Som ni ser här bakom så är det väldigt mycket moln. Så... Det kommer börja regna snart så vi ska gå ner för bergen alldeles strax. Så vi ses. Gå ner till byn och åka hem igen eller om vi ska gå upp
och vandra lite till. Vi tycker vi ska gå ner. Så. Ja, jag tycker också det typ, men det kanske är lite kul att liksom vandra alltså, för ja, men man har sett vi har inte vandrat så himla mycket idag liksom. Nej, men det är rätt ofta då. Ja, precis. Men vi återkommer. Så vi ses, så vi ses. Ja, då var vi hemma igen och vi ska äta pasta med köttfärssås nu. Men jag tror faktiskt att det här var slutet av den här serien. Så jag hoppas att ni har gillat den här vloggen. Men ja, prenumerera gärna. Slå på notisklockan om ni gör det. Dela. Kommentera något fint där nere som jag ska läsa och likea. Och likea om ni gillar pasta med köttfärssås. Så. Tja då!